Ibland kanske ni har längtat lite efter det här, men idag, egentligen, så ska vi spela Grand Tours. Och vi börjar med Easy Level, för jag får inte klaga på att jag är dålig, för jag har precis startat det här. Det var inte länge sedan jag installerade det här. Men nu kostar det inte så mycket pengar, fast jag gör den här första banan, så hoppas det här går bra. Musikplanet. Det är som en massa bebisar när man ska säga här kommer flygplanet. Men jag ska ta och klara den. Okej, jag ska försöka lite också. Jag kommer klicka ut. Men det är därför att jag tänder så mycket innan, så jag vet. Om ni får mig själv. Där får ni skippa. Nej. Och nu är vi tillbaka och jag tänker. Jag visar mig lite där och där vill jag inte göra. No. Det är så att jag får inte hoppa på den där. Och jag vet någon som verkligen vill att jag ska spela det här spelet. Så jag tänker jag gör lite video på det här. Och det här är level 2 banor. Men jag tänkte ta lite easy. Jag måste bara hoppa där. Men det här är väl en vanlig fast det är lite svårare. Så det låter lite bakgrunden, så behöver ni inte bry om det. För att det kan också vara någon som äder upp och gör lite grejer. Men jag ska tänka och ganska se mig på det här. Jag ska prova en hard. Den här. Ni ser hur jag brukar med hoppa. Och det kan vara klickar och tickar. Och här blir det lite svårare. Ja, okej. Det har gått 2 timmar på den här videon. Det är inte jättemycket dock. Jag har nyss börjat så. Du, varför så mycket? Nu kommer jag alltid bort. Om jag tar i figgen. Jag menar. Jag har inga andra. För det är den här jag kommer mest på. Någon video. Jag vet inte vem video. Men någon video. Någon video. Någon video. Men jag har inte vill ni som mig. Fast någon video. Jag vet inte. Men ifall jag drar nu. Det blev inte så jättelång video, men